Se mig, för här är jag. Låt mig få komma nära till era hjärtan, så som den jag är, den jag försöker vara. Se mig, för här är jag. Min enda önskan nu och här, älska mig för den jag är. Se fjärils vingeslag i alla himlar fara. Se alla ögon blinka stjärnor. Älska mig för den jag är. Min enda längtan nu och här. Älska mig för den jag är. Med Älska mig, Alex. Oj, Kristoffer. Jag tror väldigt många tanter där hemma satte kyrkkaffet i halsen för att det var så vackert. Inte bara tanterna. Det var väldigt pingstigt. Men så jag är så glad att vi får höra din fina, avskalade, nakna röst. Jag väntar länge på. Men alltså, vilka röstkvaliteter. Ja, alltså, vilken man. Oj. Jag ska säga dig, hjärtat, det här var stor konst. Ja. Det här var stor konst. Ja, Kristoffer, du var också inne på, i någon av inslagen sa du att det svåra kanske kan vara att få fram innerligheten. Men jag upplever att när du sjunger på svenska så kommer den per automatik. Det här är just vad det är, innerligt. Så himla fint. Och jag ska verkligen säga en sak. Här i det här fallet har tittarna valt helt perfekt låt. På sista tonen kändes det som att Sverige hade vunnit i OS i alla grenar som finns på en och samma stund. För du har en jättebra grej. Du kontrollerar ditt instrument, din röst, så otroligt. Och jag, på slutet där så kände jag, nu är det verkligen käststämning här. Jag är inte så att Tommy Körberg är nervös för att någon har tagit över det här. Jag vill säga, det var käststämning och det blev schackmatt till dig ikväll. Vi har så mycket att säga, förlåt.